Hej mina damer och herrar, här är jag tillbaka för nu är det dags för danslektion nummer 2. Och den här gången ska vi ändra från disco och åka hela vägen till Kuba, för det är salsa. Så varsågod, stå upp, trycka stolarna under bordet. Kom igen nu allihop, stå upp, för här kommer min nästa danspartner. Drumroll, drrr. Här har vi Christina! Hej Christina! Hej! Har du dansat salsa förut? Nej. Nej, bra. Det här kommer att gå åt skogen. Så alla ska börja med sin vänster fot just nu. Och med din vänster fot så tar du ett steg fram. Sen sätter du tingen tillbaka till din höger fot. Sen samlar du vänster fot in till höger och skiftar tingen. Bra gjort! Nu är vi i center. Det här är vår center position. Så vi tar ett vänster steg fram, ett höger steg bak, samlar vänster till höger och skiftar tingen. Sen tar vi höger och går bak, tillbaks och skifter. Så vi har fram och tillbaks, bak och tillbaks. Fram och tillbaks, bak och tillbaks. Och då har vi grundsteget. Nästa grejen, du ska låta dina höfter gunga sidledes. Så när du går, dina höfter, de går sidledes. Höften är här nära, det där är axlarna. Håll den lugnt, Christina. Och låt bara höften. Där har vi det! Och så ska du göra med varje steg. Så man går snabb, snabb, sakta, snabb, snabb, sakta. Snabb, snabb, sakta, snabb, snabb. Väldigt bra. Det går inte så bra för dig där ute, så vi tar det en gång till. Vi går upp. Fram och tillbaks, bak och stopp. Nu var det lite bättre. Nu med vänster fot så kan vi gå sidledes. Och vi gör som en utfall, en pytteliten utfall. Så vi går sidledes, tillbaks, ihop. Och höger sidledes, tillbaks, ihop. Så vi går utfall, ihop. Utfall, ihop. Utfall, ihop. Och låt dina höfter gunga. Bra. Utfall, ihop. Du gungar dem. Det är bra. Nu ska vi göra allting med rytmen. Och vi går snabb, snabb, sakta, snabb, snabb, sakta, snabb, snabb, sakta, snabb, snabb, stopp. Ni står och vänder till personen bredvid dig, tar tag i varandras händer och så gör vi det som spegelvänd. En av er får börja framåt och din andra börjar bakåt. Och det spelar ingen roll om det är två kvinnor, två män, man, kvinna, bara skapar ett par. Och vi står här och jag går fram och Christina nu går bak först. Mm-hmm. Jag går fram vänster, hon går bak höger. Vi går gunga steg ihop, gunga steg ihop, gunga steg ihop och gunga steg och stopp. Christina, vågar du göra det med musiken? Ja, nu kör vi. Nu kör vi, här kommer musiken. Ta tag, det kommer att gå fort. Jättebra! Här har vi salsa-drottningen. Nu är det upp till dig att pröva. Ha det bra, vi ses sen!